Det är härligt. Det är inget fel på självförtroendet i alla fall. Men om inte jag tror på mig, vad fan ska jag göra? Sitter inte den bara där? Den... säg någonting igen. Anders Göransson. Ja. Klassiskt ljudtest. Peter Svensson. Så. Robin Soffan. Blidstrand, Bildstrand, någonting. Så, och... där ska vi se. Så, nu är jag redo om du är redo. Ja, men då är vi redo. Hej Kim. Hej. Hur är läget? Det är bra tack. Det är bra tack. Hur är det själv? Ja, oh, men det är bra. Det är fredagsfeeling här. Fredagsfeeling är det. Du är matchens profil inför matchen imorgon mot Malmö. Ja. En klubb du har representerat en gång i tiden. Ja, precis. Nej, det ska bli kul. Ja, hur ska du vilja spela den matchen? Nej, det är kul. Det är väl första gången jag möter Malmö på riktigt egentligen. Ja. Sen jag lämnade Malmö. Ja. Så det ska bli kul och lite en spännande match. Ja. Nu när man pratar med dig så ser man här att du har en liten glugg på nedre tandraden. Ja, exakt. Hur gick det med den skadan? Nej, det är två tänder försvann och det blev väl fyra stygn eller någonting i läppen. Men det hinner inte från att spela så då kör vi. Ja, men om man ska dra det till den matchen så de förlorade tänderna blev ett mål framåt för oss. Ja, exakt. Det kanske har varit det. Fick en sjundast till Nesen där på hans världens hårdaste skott, men det hjälper inte pappret. Nej, tyvärr. Men vad blir viktigt för att slå Malmö imorgon? Men det är väl som vanligt, det är vår struktur där ute. Det gäller att vi gör våra saker noggrant. Jobbar hårt för varandra där ute och sen i 60 minuter. Vi måste vara med hela matchen liksom och verkligen gå hela vägen. Så det är väl våra nycklar där ute. Om vi ska se lite till säsongen i sin helhet, de här 8 matcherna som har spelats. Vad tycker du att IK Oskarshamn har gjort bra? Men vi har varit ganska konsekventa i vårt spel. Vi försöker spela på vårt sätt i 60 minuter. Har inte alltid fungerat för oss. Utan vi har haft några perioder i matcherna där vi inte har kommit upp till vår standard. Har också straffat oss då. Men håller vi oss till vår gameplan och vårt spel så kan vi rå på alla lagen i den här ligan. Och det är det vi måste göra i 52 omgångar. För egen del så har det lossnat rejält poängmässigt och ser fin ut i spelet. Hur beskriver du själv din insats? Nej, men det har gått bra. Poängen har trillat in och försöker spela bättre och bättre. Jag tycker vår kedja med jag, Kim och Freddy går bra. Vi försöker snacka mycket och förstå oss på varandra och bygga på varandras styrkor. Vi bygger vidare på det och söker bli ännu bättre. Du och Freddy spelade mycket tillsammans förra säsongen. Sen Kim är lite ny i er formation. Ja. Vad tillför han till ert spel? Framförallt ålder. Men han är en smart center. Kanske inte alltid den snabbaste bröder, men han har väldigt bra huvud. Förstår spelet bra och läser spelet bra. Han märker när jag och Freddy öppnar och då släpper han pucken. Så det är, annars är han väldigt stark på pucken själv. Mm. Att han kan verkligen bära den långt och det är en fördel för oss. Om vi kollar utanför hockeyn här, och hur är känslan i laget? Hur mår ni som grupp? Vi mår bra. Det är många sköna killar. Alla liksom vilar och hänger med varandra. Vi har jävligt kul utanför. Laget mår bra och vi är laddade för match. Ja, och det underlättar? Ja, såklart. Så är det ju. Har man roligt utanför har man roligt på isen. Och sen liksom det går ganska bra liksom för laget. Vi rullar på och vi spelar bra så då blir det bättre stämning. Igår fick vi besked om att vi möjligen kanske kommer kunna få ha 300 personer på våra matcher från och med november. Men vi har ju haft fler tjänster som under våra hemmamatcher. Vad betyder Blue Front Supports insatser på våra matcher? Ja, vad ska man säga? Jag tycker det är det enda stället vi har varit på eller sen vi spelar hemma, då det är där man verkligen hör publiken. Ja. Och det gynnar oss hur mycket som helst. Ja. Man får höra varje dumslut, de ligger på och man älskar att höra det. Ja. Och att de bara varit 50 personer, det kan man knappt tro. Men det gäller att de också fortsätter hålla på med det där och ligga på och verkligen visa att de också vill vinna, verkligen mycket som vi. Ja. Då hjälper det oss också att vinna och det,
då är alla glada och nöjda. Ja, det är bra. Min sista fråga som jag ställer till alla, man behöver inte svara, men jag vill gärna ha ett resultat. Hur det går imorgon? Det är dåligt på det här. Riktigt dåligt på att tippa. Ska vi säga... Han är sen, jag är 2. Så det är minst 2 poäng. Ja. Men vi kan säga 4-2. 4-2? Ja. Ja. Det är bra. Tack så mycket. Tack.